Oj, vad skev min fläta såg ut. Ah, ja. Okej, min kamera slutar filma hela tiden. I'm freaking out. Sitter at the moment och dricker min veganska. Jag vet, jag är dum i huvudet. Om ni såg min nyttiga frukost där, så visade jag hur man gör den här chokladbananmilkshaken. Och den är faktiskt jättegod. Jag brukar dricka den. Ska du gå? Du vill inte ha skit av det. Nej, jag just don't know. Men jag sa i alla fall att den var vegansk, fast jag hade laktosfri mjölk. För jag brukar ha, vad heter det? Mandelmjölk, så då är den vegansk. Men nu var den inte det, men jag sa det ändå för att jag är korkad. Så att ni som hatade, nej det var ingen som hatade, men nu vet ni the story. Idag tänkte jag i alla fall göra lite olika grejer i den här videon. Tänkte vara lite så här laid back. Chilla lite med min hund som inte ville vara kvar. Ja, men det blir typ en sån här vlogg-ish 2-in-1 video för att... Gud, jag kan stå ifrån den här kanske. Först så ska jag visa er lite grejer jag fått från Chiquelle. Jag tänkte unboxa den här nu. Fast det är en påse. Men ja, jag är jättespänd på att se vad det är i den här. Det är två grejer som jag verkligen hoppas att jag får. Så vi får se. I'm so excited. Och ja! Ja! Oh my god, jag fick båda. Fan vad dröm. Yeah! Okej, okay. Vi kan börja med... Hämta, jag ska bara... Okej. Vi kan börja med den här, som är den största grejen. Och det är en bomberjacka. Och jag fick ju en brun bomberjacka i min förra kanal. Men jag tog den i en ganska liten storlek och jag tänker ändå att så här bomberjackor är typ snygga när de är lite större. Så jag beställde här med grön och den har väldigt fin grön färg, måste jag säga. Den är skitsnygg, den är verkligen bra grön. Och jag tog i storlek 38 den här gången. Jag tror jag hade 34 i förra. Och åh, den är perfekt storlek! Livet. Det här är bra. Det här är bra. Yay! Den var jättefin, eller hur? Am I right? Am I right? Den här kommer jag använda väldigt mycket, har jag en känsla av. Kul! Kul att höra! Kul att se! Den, ska vi se här. Jag kommer länka allting i beskrivningen som vanligt. Det här är ett samarbete med Chiquelle. Don't sue me, SVT. Vad är den här lappen? Här. Den jackan kostar 799 kronor och heter Classic Bomber Jacket. Och jag hade som sagt i storlek 38. Nästa sak, ska vi se här vad det är. Åh! Jävlar vad nice! Ursäkta att jag svär. Åh! Så dröm! Det här är en So Fine Suede Knit. Och den här är storlek M, vilket kan vara ett problem. För att jag, eller vänta, att jag har breda höfter så det här kanske är bra. Det är i alla fall en så här mocka kjol. Skitcool, verkligen. Alltså, jag gillar den jättemycket. Den är ett skönt material och jättesnygg. Och jag hoppas att den passar. Men den är så här skater skirt, ni vet. Jag kan klicka in en bild för att det här känns inte som en så här try-on haul style. Så jag skiter i det. Och jag orkar inte. Och den här kostar 349 kronor och jag måste säga att jag rekommenderar den direkt till er för att den var inte så dyr och den är skitsnygg och jättecool. Så den här tycker jag om, jag diggar den. Kanske snygg med bomberjackan, vem vet. Okej, sen nästa sak. Den här vill jag också jättegärna ha. För att backstory, jag ska på en 18-årsfest där man ska vara vitklädd. Och jag bara, jag har ingenting vitt som typ är någorlunda fint. Och då hittade jag den här. Den kom som räddare i nöden. Det är en vit klänning som är off-shoulder. Jag tror att Kinsa har den i typ sin Heather. Tror jag, vad menar. Men den ser i alla fall ut så här. Den är liksom off-shoulder och ser den vit och ser den ganska kort. Och typ lite sådär randig i materialet. Som alla deras såna här... med cutout och allting. Så den. Jättesnygg. Jag är verkligen glad att jag fick den för att den kommer jag behöva på lördag. Nej. Så den gillar jag och den kostar också 349 kronor och är
one size och heter Shoulders of Ribbed Dress. Dress. Och den sista grejen, vi ser här, är en tröja tror jag. Oj, vad skönt material. Den ser ut så här. Den är blå och vitrandig. Och så har den en liten dragkedja bak. Den är långärmad. Typ normal längd. Jag kan tänka mig att den är så här, skulle kunna vara crop. Cropped. Läggs ner för att den är ganska kort. Men den är liksom inte uppenbart crop top. Den är ganska normal. Och den här tyckte jag var väldigt snygg. Så här basic. Passar till det mesta. Och den kostar också 349 kronor. Och heter Cross the Line Knit. Och är i one size. Så det var det. Jag kommer som sagt länka det i beskrivningen om ni vill kika in på dem. Då kan vi gå vidare till andra saker jag tänkte snacka om idag. Det första är... Jag ska till USA! What the fuck? Ja, prenumerera på mig, jag är sjuk i huvudet. Nej, men jag ska till USA i sommar. Jag ska till New York. Det ska bli så himla roligt. Jag har sökt in till en så här kurs. Så jag kommer bo på ett college som är jättefint. Och studera. Lite tråkigt, men vad fan, det kommer vara askul tror jag. Med massa andra ungdomar från hela världen. Det är typ inte så många. Jag tror att det är, jag vet inte om det är mer än någon mer än jag och en annan tjej från min skola som kommer från typ Norden. Resten är så här från USA, Australien, bla bla bla. Vi kommer vara i New York en månad. Askul, jag kommer filma hela tiden. Jag tror jag har bra internet så jag kommer vlogga och kunna lägga upp dem. Och såklart instagramma hela tiden. Så ni borde följa mig på Instagram som jag skriver här. Där. Nej gud vad jobbigt, det kommer inte orka redigera in här. Här kommer det stå. Och jag är så glad, jag kom in för några dagar sedan. Jag fick mitt så här acceptance. Men det ska bli så kul! Så det är jag jättetaggad på, men jag måste spara massa pengar och jobba, och det orkar inte. Nästa grej är en resa som redan har varit, och det var ju när jag var i Italien och åkte skidor med mina kompisar. Vi bodde ju själva i en lägenhet och så åkte vi skidor och hade roligt. Och jag sa att jag skulle vlogga, men jag tappade bort min telefon efter typ 3 dagar, så att alla vloggar jag filmade försvann och det blev lite svårt att filma mer. Men jag har några filmer som är min kompis filmade. För att hon gjorde också en video som jag kan länka i beskrivningen om hon är klar. Och sen så tvingade jag några av mina kompisar att typ filma mig ibland. Och sen så har jag typ lite så här spontana filmer som vi filmade. Så om ni vill kan jag klippa ihop det till en Italien-vlogg. Även fast den liksom inte kommer vara lika bra för att jag tappar bort min telefon. If that's okay. Så ni får jättegärna kommentera om ni vill att jag ska göra det. Så ser jag till att fixa det. Sen nästa reseinfo-grej är att jag ska till Paris på påsklovet. Jag ska hälsa på Freja och det ska bli så roligt. Jag saknar henne supermycket och jag läser hennes blogg och hon bara lägger upp bilder på jättekoola ställen och jag vill bara vara där. Så det ska bli jättekul att åka dit. Så det ska bli superkul och då kommer jag blogga, för då kommer jag ha fått min nya telefon så att jag kan blogga. Så det ska bli kul. Och på tal om Freja så ska hennes stora syster Selina skaffa ett underklädsmärke. Jätteroligt. Ja, det är i alla fall fett coolt att hon ska skaffa ett underklädsmärke. Men då behöver hon massa, hon liksom gör en undersökning som hon måste göra. Och då så skulle hon behöva att man svarade på en enkät. Och det kommer jag kommer länka den enkäten i beskrivningen. Så ni får jättegärna gå in och svara på den. Så lovar hon att ni kommer få en liten treat när underklädsmärket släpps. Och bara i allmänhet, om ni liksom, jag vet att ni inte gör någonting nu, ni har inget bättre för er, bara gå in på den här liksom samtidigt, eller inte samtidigt, titta klart på mig, men och svara på den här enkäten. Så skulle hon bli jätteglad, för då kan hon starta upp sitt företag och jag skulle bli glad för att jag vill att hon ska lyckas, för att jag vill se hur de blir. Så det var det skulle jag också säga. Nu har jag sagt det. Ska vi se om jag har något mer. Just det, guldtuben snart. Jag har inget att säga om det egentligen. Jag är bara taggad. Jag kan prata om min outfit.
Jag tror jag har bestämt en outfit. Och det är en kjol och en topp som jag fick hem från när vi spelade. Jesus. En kjol och en topp som jag fick hem när jag spelade in sminkduellen. Och ni vet bröllops edition avsnittet. Det som Josefin har på sig, det här, ja, det sättet. Det tänkte jag ha. Och jag bara förvarnar er om att det är det jag kommer ha om ni tycker att det är typ så här konstigt att det är samma kläder. Så, nu vet ni the story. För att jag hittar verkligen inget annat att ha på mig, så jag tänkte ha det. Och så har jag köpt ett par snygga skor till. Oklart vilken jacka jag ska ha. Fundera på om jag har min päls, så här, ni vet den här Pello Bello lila grå grejen. Men jag vet inte om det passar till. Men det var i alla fall det. Ni får jättegärna kommentera det jag bad er kommentera om. Och om ni har några videotips. Men annars tror jag att jag har klämt av allt jag ville säga. Jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Även om den var lite så här spontan chill. Men jag gillar det. Det behöver vara det ibland. Så jag hoppas att ni... Och just jag är sjuk. Ni kanske man hör lite. Det suger så hårt. Jag har inte tränat på en månad. Men ja, ni får en jättebra dag så hörs vi i nästa video. Puss!